Tjena, Per här på Aktivt Uteliv. Nu när det börjar bli snö och kallt och det börjar bli dags för att valla skidorna så tänkte vi varna för de tre vanligaste misstagen som folk gör när de vallar sina skidor. Många lägger på alldeles för mycket glidvalla på sina skidor utan att det för den saken skulle ge bättre glid. Utan det slösar bara på vallan. Det rinner både på skidorna och arbetsbänken och det blir svårare att cykla av. Ett annat vanligt misstag är att man cyklar sina skidor alldeles för dåligt. Och det hänger såklart ihop med föregående misstag. All överflödig valla ska bort från skidorna. Annars kommer det innebära att det ger dig sämre glid istället för bättre. För mycket fästvalla under skidorna gör att den blir svårare att klossa ut. Och då kan skidorna hugga när du åker för att den inte ligger i jämna lager.